Ja, så bjóðum við velkomin til NM og Sejanlandstest. Við mittlin Farjar og Svörugjen og tíð som kannski lortu að við sænast tíð. Minnast kannski að við þetta er sinni trúbult að finna að þetta var fymta plassi, Eli. Ja. Men þetta er altså plasseringstestnir og ég sér hér NM-kappingsni som verið í Farjan sýjan sunnudaginn. Og þetta er gledelig að við spela altså ikke om etterste plasset. Det det famøse malet, tja. Berge Jakobsen Poulsen som gjør det. Vi måtte Kina og Ivetøyne. Det kan vi glede oss om. Men ikke det her før skal lige, altså fikk ett sti. Og en mal og stykke som sier minus tre. Men kineserne hadde ett sti og en mal og stykke som sier minus fyra. Det her kunne vi så. Og prøve å glede oss om. Det här så har vi det där spela om femta platsen och det är förska lige som är i kvitton. Och vi spelar emot Svörge. Vi färra så att komma så vitt så vi playar så playar färra vi att komma när igen för och för och kanske kosta där spelar av här. Är ju klar. Brödingar av förska lige som annars hur är det? Nog så jant. Ta samma. Så är det nog så några brötingar då i den. Och en av brötingen är att det för ska li er bära och kvitton. Det här ser vi hemma kvittar. Så ser vi hemma kvittar bröker och kvittar hos resten. Så är tölen i rej. Svenskarna är gulder. Så blåa bröker och gulder hos er. Det här var spalt här av Torsvödle och Johan och Emma ser her og almindelig godt vever da. Vitt etterlustig synder av utjavning. Her er senast ned til halvtid. Det er godt at det kommer synder av sol hendene min. Det er... Vet jeg heller ikke hvordan største svenskerne er i muntid, men det kan ikke skjønne ut fra svenskerne. Han har nok snakket spillere, kanskje velge midtelen. Men... Och så kör så där Mitchell som är i vägen här han har spalt. Han kallar alla minuterna här till och det konkret att det inte show någon att hålla touchen under time och veck Kofi Asare veck från backlinjen där. Spelar vid väl här. Gott ett face spel här. Tero. Meinard Jansson och Nu det var Olaf som runt lukas som proterar sig i jakten. Eller lite färre lukas som 2-3 minuter av snedet ända just nu mellan Färjar och Svörge. Och här är en snackar brötingar alene om tjocken. Vi kommer kanske lycka täcka där bara så att vi kommer i jakten. Men Stania Danielsen, han kom så kommer nu med all hjärter. Han står och lyssnar mot Normanon. Så ni är valkytten från Kinda. Han är vi från början, Berko Jakobsson Paulsen. Och jag vant att han är blivit minst 15 centimeter hackare så är han... Sen vi såg en senast även nästan hos igen han. Han kommer av Ötlund. Så det är Michael Hettler så. Han är medvärdena till Arke Eisne. Och Torur Franksson Johansson han är i vinstra batche. Och Amin är så några bröjtingar. Arke Johansson börjar inne. Sen har vi Olaf Kartensson Hansen. Och nummer 15 han har kommit in av högra vanschen till er Ingolt Förfoss. Det ligger han kanske in i Amin. Ja, det gör han. Ja, Halt mig var så lite syndroj om till förla trutcher i låtom men jag halt att det är en fullbacksketta ett land. Ja, men vi spelar faktiskt så snart så vi har spelat alla dystnar. Vi undan det jag så att när Pastus sa att knowledge mot Kina. Tajda blev trutcher i värjene. Ja. Men så spelar vi fyra i värje då och två man värje kända mig vad där hon. Och så två man och du så innan och en så kallad trutcher och en nudger. Så tajda rockort 4-2 tror jag eller 4-5. Ja, då det kanske lukar som ett svenskarna som jag gör det där. För vi väntar hvis vi blir crushed rätt att det där. Och vi klarar oss kompass nian. Och kanske att det är bara töl, men alltså. Man kan säga att det är samma på engelska mat här. Med landet är Marseille nästan inne från början i dag. Joel Högnason Jakobsen. Och det är han som ligger i högsjö i Amivet. Ja. Halt ute i
vinstre er det Jens Erik Brunhaltien, som har vært er vi for fyrst fra Birjan, og så er det Meinhard Frihjelv Janssarsson, som er i Alopnum. Og det her var annars Bæge Sunni Hansen og Jonas Warner, her har spalt alle disse inn i Amini, men det er ganske tiltrangt å få fordelt oss under årskene. Ja, og Jonas er leikbanen, så han kunne jo gangen ikke være vi. Og høyre bakker Noah har spalt alle henne disse, om ikke alle noen har uttrykken alltid enn å løte. Så det er bruk for noe om kreften, tror jeg at her var jo ikke så rævlig enn jeg var kreften med å kjenne. Oi, jo. Daniel har kommet ut om alle, men det kjører noe veldig vel og heldig valgt nå. Så det er Mitchell og Are og Taurer og Olaf som har spalt alle to. Ja. Ja, Olaf blev tidigare ut i en av dessen. Han mætte sig fjorden eller lite sånt, annars har han spalt nästan fulla to. Och är nog så visar ju att vi är eisen här var skift center i mitten så innan spelare i halte utan att ha fyllt så näft vi men att här var att här var skift från dyst till dyst det sent. Ja, för allt spelarna kanske och det är sjön chilla gott att det är unga män för lov till att join us. Ett la lov mövlagan ja. Ja, det är första löt ner, det finns 20 minuter här så. Ja, det är inte rätt. Att kan gärna minst det alltid att vi det vi det tischer så vi drönar om kottlot och sänder 5-0 att man touch minuter. Nej, så vi är mer Mira av Boston här att börja. Här så den här olycksaliga goda sändning från nummer 6 som är en spelare som jag lagt mest till han är så kvick och gör en distan. Han är kanske inte så fitter så rävla nägg, men han är öjliga kvickor och donar liv i Boston. Men ikke greier ikke nøyd. Man sier at det er Lukas Kahit. Men her er det sånn der morgen kjent i det, sånn det er stilt og godt vever og folk leger kjøl da vi her har begynt. Nei. Man skal lukke vakna, sånn. Hva er det spilleren er ikke? Før skal landstiden, om det var en tur og sommerfestivalen, om det men det var nok så langt enn det ikke etter dysten under mittelen KU og HP. Daniel, nå skal du ansette den. Ja. Og her synes jeg vet akkurat det som jeg nevnte hindeien til Daniel Vermal, at han er øyelig eitbeint. Og til å si at der ballen ligger og sin skreift fire, så må han vente, eller snære kroppen nå, for at jeg bruker det venstre beinet. Ikke noe? Så, Aja, smekker til. Ja, ja. Kjøp han. Men han står av finns en lart om här och till det här man ska börja trycka på banan. Att han hade stått mot Gina. Alltså det här tar en chans att köra mål. Visst man är neighbor. Det här är lite rullig. Det är folk som jag har. Ja, så det är utskott igen. Det är nog folk alltid som jag har. Just alltså samma bench när vi. Jag säger det. Miljarderna plus till Gina och så. Och jag har 3000 byggare. Det är så synd kan ändå äta ett. Så blir det alltid. Så blir det alltid. Svenskarna spelar upp i vänster och ja. Har vi hur att säga att nej, det är ju visst tror jag. Jag orskar här att komma. Jag syns det bättre nu för att de första 90 minuterna när det kanske gjort det mot Kina helt det här. Ja, hemma kaska kunde lägga mesh till att det var inte ordentligt här. Nej, Kina var det totalt. Det var orskolöse. Och här var vi Meira än Heppner att få några borser ju. Men så är det lite friskare ju det här kjolt om det tulliga. Av dig. Det här är hotnadsmars till svenskarna. Man säger inte att det här med förnått att äga det. Jesper Karlström. Det är nummer 13, David Edvardsson, ganska. Kämt oss av, mitt fyra. Stuta upp i loft, vi får fädra bollen här. Meinar för fädra om nu när jag äknar i halva. Och så ordras bollen kommer på sjuvis nere för sättet väl. Jag har koffi här, han har tagit sig i jöknen, men Aichi kommer fyra. Så
Och det är trots då. Så jag får svenska nu minst alla är spelaren helt efter till att ha sträckt. Nu där går man nog också fria lite ut i vällen där, men jag tror de tänker som att man lägger mesh till att man ser utländska spelare, utländska och även utländska motstånd. Det är att här samskifta öjlen är mera än åkare spelare vanliga ger. Jag vet inte hur läckra kvart det är som ger det, men allra helst är det någon som tar väl all lagt hem och att vara mera verbaler som tajt. Ja, men det är inte något man lägger mest till svenskaren här det, men det har ju kommit arg till den första dagen i Danmark och Finland spalten. Ta ljóa det som en ordans baltaj som var inne i vötlen, men det var bara alla spelare som hade år. Det är stort och grejt för att hälja nästa mann om hur han ska stanta, hur han ska göra och hur gör ut lite för jag väntar och så gärna. Så tjejer en lyschpans att han klarar allt av fasta bollen om vi får lagt ett lutsendrag och trusja, inkolt för oss, men lyschbevaren att han Dennis Kolander han färvetsar. Men likefären är inte särlig, hur hade han gått i allvaring? Oh, vi har nog en koffe läser in i Bastainen här. Okej, vi är det fyra, hade man spars. Ja. Hade han en fin allvaring som kommer in i mittelrum. Mittlen åkare välj och Mivel och så vill det spalt vojare att hon back eller mittelback och Mivel och det kunde bli farligt men ett av ett känner hon som Mitchell Hedl sa som Mivel att det är att han är öjlig ofta i vägen. Det tror han väl. Ja, han säger starskare mynt nu. Se här, en där kappen som kommer så att han sparkar i fyra. Och vi får rulla väck. Jag ser Erik Färna nu. Ja. Och Malmö ska vara det som jag nämnde Jan i han ska Malmö ska snacka. Han ska dominera, han ska ropa så snarare att man bäj höjer och följer att Malmö är det här. Det är viktigt känd mamma. Så kan det vara han tar fel vid först och för skrift ut men man ska höra. Kanske inte så nästan tight och Jason har Malmö men här om. Ja. Man vill nog komma. Är nog så visst att Hyter höjer sig där. Det gör inte mig säg. Det fast mig hooks en annan som är given nästan om all men. Ja, han var god för ett år rejs. Ja. Men man kan se att så att ta chilla gå vet att ta gå över mamma och titta att du svart allt. Ja, ja ja. Det är väl tydligt ska för helgen. Som länka sentingen här och Arre Färsett hade jag. Okej, nu ser han fruspark. Det var lite frusparka där då. Han är en öjliga vandamikl nu inte, men okej. Ska vi få dem att reda färgen 13 minuter nu och stövan ner alltså. 0-0 med den färgar och svörje. Så kör vi det här och okej, här är det ganska en hantrytts nu när svenska rättnäga. Nå kontar lite nyr här men jag vet inte. Ja, han har varit kusig just då frispar men det har helt ungen gjort det värst vet jag. Amelsolino, ett chills där. Då vet Edvard. Jag skulle välja för Edvard son så för att ta dem. Men vad har man ju konstant några längt ut nu och här har flott den här längtet och syna. Ja, det ringt ut där. Ops, ja. Mal. Oj, jag drar skada faktiskt. Det känns nere av mal så ringt på fädron. Den här är fin hatt och fin färra. Jag blev så hotteachen och bergteachen av sparsketekniken som fotbollsspelaren nu av döven. Det här sparske som, jag vet inte hur uppfann det, om det var drogba eller vad det var. Ja. Man kan sparka vid insuju av kattla och bolteren för upp efter och knappt för han bant ner efter. Vi såg ju här i första fotboll till Adrian är mästare till att Adrian Stinsen och Rabe är mästare till att sparka frispark och på handa matan. Det var gammal nog i förra tog in en donalig frisparkskjuta men det blev, jag minns inte att säga att det här sparskjuta för någon annan sedan att man sparkar vid insuja. Flott. Kanske det kommer vid YouTube.
Ja. Ja, det är drog på han och spalt lucka till nu. Släng för att han är en spelare också där nu. Kanske han är i Kina och vinner sig med gröjr. Ja, nu är resten ju i MLS och spalt. Oh, ja, till USA. Mm-hmm. Whoops. Ja, det är gott för spalt. Lugar mig inte om han spalt i en kanadsk och fälla i Montreal eller något liknande. Men här är vi ju i MLS. Jo, er så hotna spark til svenskarne og til rattsisten her, David Edvardsson, som er ferdig ut av tegela. Kjem da, nekka, lagt. Jens Erik ferdig til å ha bolten her i første jædlove. Nå skal onkel få bolten ur vandastå. Ja, her kommer jeg. Jo, sparka vekk. Men vi har vært sint utrobelt av at få några spel i löten. Det kan snurra ganska allra mest, men vi värjar väl. För vi kanske... Ja, inte snäck mot Kina, men kanske mot norra och Island kommer till enkla chanser. Så jag vill inte komma här till ännu, det har spalt i 16 minuter. Men här till har vi klarat att råda det mesta väck. Så blir det öliga smått av svenskarna. Vi får råda fyra och så är det tjejaren till dem. Lukas Kajt som smäckar till, men... Tack väl om man fyrir och här vill du malspars till färger. Släpper inte mannen och råpar alla smedmarsk. Det får vi ner. Men vi så tjejs ner, vi får lov att spela det första halvinsna. Svenskarna lägger inte goda för ni är nästa gång. Nej, det gör det inte. Vi då då. Vi då vid det här, vi ser vi i örendestan och... Och det är ju för en bolt som vi spalt lite långt fram att jag tror att det kommer. Men här efter kunde vi ha bolten eller löd. Ja, han kommer lite som lövning. Så sitter han nu och så lägger han trösten. Bojar ett rött löd nu och så. Och så kommer det, jag tror att vi näckvar i fär. Ja, vi får ganska kjöld. Jag näck på sjur ganska spelande mittlen nere i andra när vi får talt upp i allvering om hur näckvar vi vill ha och kvar mittlen. Och ganska ta lite löd när svenskarna inte har bolten, men... Jag kunde vara där för att driva till att flytta på bollen ena rätt långt ner igen. Det är så vitt vid Midlanda mot Ryssland, det är vitt. Vi låter dem klara av. Viktor Vintel ut, ja. Högra Batchi Chattamon. Så klarade bollen ut, Niklas Bergmark. Så gör han Chattamon. Noah Eile. Så kommer bollen i fyra, men det kommer... Daniel Davidsson ut och har inte större strumpläggare av hans. Vi släpper att spela ballen stått ut. Vad är det för person? Men vi släpper att inte spela ballen innan sex här. Vi kommer att se Elmich Nevi. Kan du? Inkast. Så väntar vi till. Joel. Så har akkurat inte hållit fast i ballen och så får vi göra inkast till svenskar nere, men här fick vi så spaltballen, den är rätt så långt nian och måste släppa vänta kon. Berger närtes det vid Lucas Lima, Adrian, nu kör han tjadom. Så, lägger mig när trus då, men han är rörlig ensam att lära och ganska snu väl säga varje spelare nu tjad svenskar nu. Kjem rart nian og legger trusht av her. Så er det Viktor Vintel som held fast i balten om. Trubla nian etter først skal ikke møte Nace Johansen her. Ja, ja, kunne vi dra oss av først skal inn der første 22 minutter her fire vergestøvna? Ja, altså, vid vergen jeg finner, nei, Svier her av balten og och tar Sean inte kommer till det helt stora än, men nu är nummer 13 så att säga jagna allt. Jo, här är en dribbla shot. Har han tre man där jag kom, men det blir väl jag smått chatta han på stod där 6 meter sen och där. Här hade vi det nog score till att få vart fyra. Så säger Leosson när att Donald Werner spelat här att Eisne att förra fyra most of the kommer till Malmö lagar. Så kunde vi kanske partiskora tommen upp igen. Nu kommer en god rending här.
Tjejern så damer passer på leiser, godt verre spiller og verre vi har høyre bakke, og så slipper Daniel ut etter ballen om. Ja, men så tjejern, da er ikke Johan Sevenn gjerne ute og Røyner Djeva. Bå ut til spilleren her. Kram Iva til noen som jeg heldt at han vil ha vært sin brøtt. Så da er det. Ja, jeg skal nok til vi første fasen av spillene her. Vi får ikke ordentlig slipper til å leve ballen. Nei, han robber og er om å gjøre kjøter i av. Og gippa det her. Han har fått slått spillene her langt igjen. Et la fram. Et la fram til det der. Ja, hadde jeg kjøtt av i vegjøkningen, ja. Ja, det har vært kjøpet ditt. Nei. Upp och fram, ja. Fram är där rätta och uppe till Avnåttland som vi då brukar. Cloud är okrat rejält ganska mer. Det var en öjlig färdigt när Nutjärn häver tar han och han är för slappet att sätta färdigt här. Men nu har han släppt in i Brottstein så kommer vi få han varst fyra, Lukas Lima. Maynard, han har resten ekva färdigt men han släpper inte fram ett här. Han är lite på en av svenskar nu som inte stärskar han för varst bollen ut. Dennis Kalander. Spelar där bollen ut på bordet i högre. Fast för ska ligga på plats. Spelar ut från åter. Ja. Men där kanske släpper jag knappt till rätt. Eller när jag släpper jag knappt mittfältet och framför Brottstein och tär det ett nästa knott. Stä i vägen. Ja. Justin Drup. Spelar han som Mikringen. Ja, det är först livet i stöden. Ja, ja. Det är så tatt länka. Ja, det är så tatt länka. Alltså. Det är nästan sånt här. Man shit i spelen med Drunkron. Här har vi bolten och hinner han i varje fyr. Och här blir det så hotnans marsk. Och till nummer 9 chans som fyrer ut att tagga den. Alex Larsson. Han bara just här och Larsson. Nej, det var inte nöjd. Ja, så här har Larsson varit på patten då, som är festivalen och jar. Så färd är det klart lite i rådnans bästa vid vinstra bein. Bollen får skru in efter här, kommer då. Men det kommer rulliga att alla är. Och så är det just med att näka som skulle ha färdra som bollen under första jättelövet. Spelare som heter Kofi Asare. Mycket klarare att ha fasta bollen och så blir inkastet för ska ligga. Det här blir så. Berger som kastar fram efter det. Meinar runnar få att göra bollen. Jag tror Meinar att han lägger tröst att han kan. Men alltså, jag har alltid mycket av att säga. Han är bara lyckligt att stå över just när den första 4-25-18. Det ser ganska att jag syns att det är strömmande med den här linjen. Först ska Lee kanske skifta ut och Kratt Heimann som kanske ska, jag vill säga, vilja stärka ut i enkelt som stövun, Chakon ner och inte vi. Och så skulle Hinnersson då vänja svita. Det kan vara en fragrank. Lee spänns att använda Dennis Kalander. Så rör han att Assa släpper Jokken i mittfyr i Chakon, men här är A24, han är väl raskare att stanna vägen. Vi får fädra ballen, men vi har inte några spelmöjligheter att ha oss vunna ballen. Och det är det som kanske händer också. Att det kan tjäna alla det. Kommer fimmaren till Adamsson fram vid och den ska lätta det vara. Mitt fyra tjocken. Släpper fram vid halvån och den spelaren nu. Joel lägger gott trus då här. Så jag ska inte släppa tjocken. Ja, men det är rullan jag på just då. Men det lukkar vi har kommit närmare till här. Check it, Noah Eilif här så. Alltså det är här av vinstra bara. Dennis Lichtman Jadamon. Så Torur. Vi har nu rorsk igen. Lichtman Jadamon. Nu rör han att ha skjuta battle skott. Oj, ja, det var skott.
Ja, nummer 16, Jesper Karlström har lagt svenskarna rata 1-0 och vi kunde inte mota oss när vi mota. Nu får klockan akkurat om 25 minuter, men nu har vi tagit ett hemmarhalt och glunt av stövna, men jag slog skåd vid det ringte att jag värjer sig fyra i kärnan när man kanske klarar att komma ett sånt ner. Då pratar den här läggaren ut och ja, vi drar nästan ett fight och kom fyra i hatter. Nej, han hamrar nog på mösa till hården. Jag ser det gott. Jag ser det gott spark. Nej, Sviar har varit sitt, ja. Det såg ut som vi sprudlar väl ut sen där började vi, men Sviar har varit sitt, ja, ödland, Svian. Svian, det där började, kan man säga. Jesper Karlström. Vi har som fralliga skott någon som får ivilla gärna och in i andra malhållt nu. Och det är fyra, vi röjnar som det var här, men ja, får väl alltid utan något spalt. Där finns det att vi är. Tordor, han har varit sin späka uppspelande. Nu skulle han sett det att det inte blir mer av en väg in och hör ett fralliga skott för att han fralliga chanser till Lukas Kahit, men han skyddar på en tomma för det. Ja, vi är av hans ner och Ari, han är en av dem som spalt hade jag kallat upp till alla minuterna, men han släpper sig av i bollen. Nej. Vi ska inte ta kan nästan vara här är någon som spelar till. Ta kan nästan vara det. Nej, det är han går sjön som alltså ta vid nu som vi ser där och hit och där så så jag vet att det är inte nekver av åkare spelare som vi renna vi nå hör för bäst har vi skulle välja. Men inte minst Eisen. Självt om vi skulle välja med en partant då, men inte minst har vi det här med bollen så är det vi kunde komma bäst plats och blå frujer till att mottaga bollen. Här står jag vid. Nu ska han häva bollen när han lötes för en och boja. Ja. Boja. Spela att till batchen. Fjörs kan han fram med. Jag vet inte vi så. Massa bollen att det här. Ja, här har nu bara bollen att löta. Så lätt. Som man känslan när man är vid. Ser du? Håller. Han borde kanske lägga. Ja. Trångt att hamna för jocken handa vägen. Ja, du vi har inte nog av tålle till att häva bollen alltså. Vi behöver inte komma fram med mest om på den vägen. Boja bara sen. Ja, nej, det säger jag. Ja, det är akkurat det han vill. Sitter och privilegierar er stöv i Europa. Maska av låsen då. Torsvett lyckan då. Ägla, ja. Det är en unga man som Sean de Stanta i läret att ha kommit till landstidsfotbollet. Och så tjejerna släppa till henne för trädet, nu får vi rota sin vecka och fyrst leja allöver. Berger och Kibrut och Lötsjö Trusta. Ja, man kan ta en dina tackling här. Joel Högnason Jakobsen. Så vi är alltså hatt någon spart till svenskarna här. Kommer det här, skruvar sin rot fram. Oh, så får det efter sig ett hött, ja. Tror jag inte att man når Eile. Ja, här skulle kanske vara sin det bättre, ja. Jag syns det närmare, jag har varit en utsändare. Han som har varit till att vara en rulliga läser. Ja, han är öjliga frugor, men han är här. Kommer det att han sparar 24 och då läser det sin där markering. Öjliga greit, här ser det ut som är nästan feiltäljning i världen, ja. Han ska köra en kör så ut här när han ska där. Det tar ju stora möjligheter för att det kan bliva runt på normal. Vad är sånt tror jag svenskarna så drar man mot the back line men tar släppa rymliga lattliga på sjort här och får spalta ni nå. Jo, är så det tror jag här. Att han också häcknes det spelar svenskarna. Som spelar där runt. Vi får ha spalt i en halvan timme nu. Tävlar sig till runt 20 minuter efter för alla. Jag spelar i 40 minuter i Sverige och Sechan Kappingsne NM. Vi är alltså två mot Gästa London och Ted Gerda så är vi där 8. Det är 6 Norrland nu och så Kina och Norrland. Och Stig som förengarna finns ju helt. Detta finns ju mot Kina. Oh, nu skulle han sätta det. Kofi Asare blir läser in här och så. Ja, vi samskiftar inte nu väl här och vi väljer parten. Och vi missar nu eller sådant. Ja. Så får vi att den första männen kände att hitta upp. Tjockon.
Och så, den är Alvin, svenskarna som är shit säljer väl, vi får få ett målspark. Men det var gott att finna ju att alla betalat vad jag gick för, man måste lära följa, man är vi. Ja, vi där då, vi har bollen alltid värna för lyd. Ja, så där vi så spelar igång till Mitchell och högre mig värre än. Om man ser det här i sina mynden nu här, hur stiller och åkare spelare och stanta. Och det här säger sig självt att har vi ringt att finna några blås. Så vi må ha några rörsler. Så nu så gör det inkoll till några här. Och här var så blås, nu var blås. Här är Alvinch när vi brukar här. Ja, så manklar jag. Ja, här var så ont och kvitt. Nästa, nej. Men man... Hvis vi ofta har finket flottan på rur, då är det rätt sen så. Hvis man så klarar att komma förbi det första trusket här så är det möjligt långt fram. Du hade nämnt något att däcka hvis det bara Myvärnen skulle spela på ett första mittlen. Så, ut i vinstri här. Svenskarna flyttar bollen och det är jävla rymliga samförande. Prova där att det kommer rymda. Mitt fyr här. Oh, Tedna Salom på nummer 13. Jadam Leiser, välkommen ut av... Ja. Ja, välkommen ut av Daniel. Det är alltid vi kunde säga, men... Nu är det nästan att få spalt mitt fyr. Det heter väl Tedna Kunde. Alltså en 1-2 och... Faktiskt inte för ska spela som är i någon dag om han första sloppen i jöknen. Jag vet inte om det är till vi inte sitta av eller om han bara... Han tog... Men det kostar sig välkommen ut av Daniel. Ja. Så han får av fyr. Svin kunde se han haft littan och bomman, chippan och bomman, så har han väl skällt dem av er. Men det gör, han gör det inte en preminellskert och bett. Mm. Ja, preminellskert, det känner väl andra på kvar för du man känner bra, eller vad? Ja, säkert. Allra helst. Ja, så han blev hajersborgare ju vid rån här först. Det är inte snack om affärsen i forsen. Nej, det är så det. Kim så oj ett ont skott här. Åh. Ja, han har regvar Boston Jim Rojan kran och ständer man först då. Ska vara by new flott. Ta väck när man hevet handvin så är det inte att komma på plats att det men ja. Klarar Daniel Hess för dem men så är det Olof som halt igen lyckas inte rätt ram. Och då fanns en så kör vi skottet. Räkar du igen och som Daniel ute fotla långt faktiskt. Ja, och det är bättre än som slankar att han klarar att få lapparna då. Olof tog han, så man får inte dåligt slä här. Ja. Ja, han sommar sig sent. Så, för det är hatt någon spärs här, kommer det att han kommer ut sin rattalé. Vi får ta första botten väck. Och är snö stort har jag är jag löve. Nu tar för över den 6 minuter efter för hålla jam. Här kommer så inkastet kaffe till remote. Very good arbete väl väl så så är det bara inte vad jag menar det. Så är spåren igen över klara komma igen vi helish punch att han måste dra eller något av fasta kan menar det visst jag löve. Och vänta vi för att få inkastet ja. Då fick vi luft få flott smälla lösen långt igen och stottla finche. Och på sjuris ner så där föll att äta till oss mer vi. Berger. Min hart han prövar så att bjöa av. Och så var ballen ut. Nästan våra misstan kom vi kött. Jag hade någon spark vid sig. Visst det var men okej han motar. Jag hade han gjort ju här. Ja. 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 Jag ska känna lät som om att det var det mest naturliga vägen jag vid åt igen, så... Du menar att han skulle snutta eller picka lite sånt? Nej, picka lite sånt. Det är lov, måkte. Ja. Ja, ja. Så är det svenskarna som bygger upp för att mina och bulten är ner, då. Inga från det där jag tror inte här. Berger nu åt han som den nästa. Så är det ner. Lukas Lima, som får fjädra bulten och titta med som är en av dem stinna här. Jag hade inte sett om de tog bättre lösen för länge och till matchutan sett om Jesper Karlström. Så är det en regnstöv här i. Ja. Det blev
frispark til Føroyska Li. Jeg har da spalt i 35 minutter, og Føroyska Li har altså ikke haft sin første møvelag enn, og det er det, ja. Det er brøtt Føroyska Li, og det som om man spiller en lukka skulle venja seg vi. Er det? Gikk ikke strilt i tjokkene for å spalt bølten rundt i vergene, og så lukka som opp til den neste. Og til mye vallaren her, og hvor enkelt før, og hvor enkelt før, det er et neste spalt for å bo i den første pressen. Välja där från länk och sändningarna, inkastet rötter jag bollen först här, så det är Jens Erik som rinner och släpper köknen, nu ska vi ta färdigt åt nästa bollen om. Och nu var han inte ordentligt. Står han inte helt här som han kittade igen att läge. Läs ganska stövna, Lutzen ska efter vid bollen om. Så släpper svenskaren i alla botter. Berger, sparskar väck. Inkastet kommer i mittlen, står just vid all här. Ja, på spaltbollen igen här. Frenner lägger trusht av med svenskarna släppa en synd lätt på sig ut. Men först ska Lee stända väl. Där ser man nästan här en vann i mynden nästan så som man ser med en partner av folk spelar nu. Men om vi sitter uppe nästan så ser man hur allt tänker ser man. Och en motlöt till go right man kan få om hur länge ska vi med spelarna och hur länge ska vi med kvarje tjete. Värje tjete och mivatlen och så vidare så alltid det vilja. Men det går alla i mot värje stövna. Det är inte så svenskarna har haft något blås och smalt. Men i alla en gav väl att till längtan längt ner och hinna halvorna. Och prova svenskarna efter och vi väljer fyra och tar vi åt någon spark. Men som du säger, tempo är kanske inte helt där uppe. Men det, men jag fortalt det att det sker att öl ofta i kappingen som är här så kan det se riktigt som får en märklig ändå till liksom änden av kappingen. Mm. Och, Jo, man tar här var ju isen spalt. Skalt om tar ju spela fotla dyster alla dåina så eller hela det så hade det fjärde dystern så gärna sonne där. Så det förra dyster på en vik, lilla vik. Till dig. Till dig. Det krävs en man. Vare, det är jobb. Jag ska ju spalt det. Ja, tar det inte spela in till Daniel här, men det är ganska skilla gott. Kan ju från det kanske också där att ha som. Och så kommer tar du ner vi. Här är det. Där har vi tja i det, men där har vi sen ett lindes nu. Jag lägger ett rusta och ja, ja, det var nog. Ja, nu är det klart han gör det lite frusparken. Ja. Men tar du här resten spalt alla dess när och också nu. Det var en lite löt han sätter oss han fyra förut han är tvärt och gömde oss omkring dess. Han har alltid nu spalt det mesta. Han tar någon målmärn, eller att han är Iriko sådant. Han säger inte. Det kan jag göra, ja. Eller att Virgin säger något. Ja. Och reglen är väl att han målmärn måste säga något, att det är han som säger. Ja. Och att köna glöjande tackling här. Då har han sagt att nu släpper kaffe i ett rum här. Go running, att du kör. Ja, så vi növer bosten. Åh, få. Spassna vi är här. Nu var det. Nej, jag har inte. Nu är han över sin tre år. Ja. Jag vant att tänka att spelarna är här. Så press här som det är någon för att kunna bliva. Och mån till tar vi ett sådär att spela förska kappingen så vant att spela en väl hackre. Stig jag kan nu åt här. Men det är ganska att man hivar sin tre trånt nu vid att spela i 93 minuter. Ja, jag tog in er om att vara affären. Nej, vi kommer på nödvändigt nu, va? Ja. Det hade mycket stått för en kontroll. Nej, det har väl kostat också nog du, men hinner vi nästan nu. Kack nog om vi så just hade stått mot Gida. Det känns som frisbarts. Åh, han ligger väl. Åh, det ligger väl. Och så blev det 5-0, ja. Ja, just som du säger, Eli. Och till filmaren så var Niklas Bergman som... skorar till Bergmark Orsaka som skorar till 2-0 att den här skruva frusparsk ur vänstra suje och så blir han lejt sig vid så tjätt här. Han ligger nog så väl att bollen är. Till Luka vi heter Olaf, när går det sådana här tjej, Seijan, det är Joel. Till Luka vi heter Hansar Hödd som kommer under bollen och så till Atar Hödd. Jag hade era omedaljer inte att välja fyret. Jag sa att vi kjolte i HM-finalen att ta i
ta i Frankar och inte läggor sig att odda passagen. Så Kjolmal från Mandzukic. Och det är så bollen som knallar här till en fyra och tar lobby upp på skalla och så räkar han bara om. Ja, och här blev förstörare sen det. Svörd Jem och målskötet till 2-0. Ja. Där nummer 5, Niklas Bergmark. Niklas Bergmark, ja. Ja, men här blev alltså en 2-0 till Sush nu. Ett brått föreslid som har haft trubbelt av Rabalt någon, men jag hade vi kunnat rösa dem om fyra att här var steg stäcker i varje stöv och vi står om hon rönt av i vägen fyra, men vi omkrar enkelt där det stöv vi här var där reisande ganska väldigt oisolösa svenskar nu för att ha haft mövlaikar. Ja, eller skulle vi ta en sättning om fyra och hållaik, vad ser vi sånt där? Ja, Svear har varit bättre än ågare och det som vi inte har var rönt och mäckna till er att Röjna förra fyra att ha kommit till Malmö lagar och det här var vi pastos i mäckna. Men vi bort manglar öllen ägg än. Ja, här är 2-0 av Torsvallet och ju säger att det är någon mittlän Färjar och Svörutje. Vi ser här ända kappen snämplaceringsdyster om 5:e plats. Vi vet väl att vi sätterna håller inte om man har låta, men här är alltså 2-0 till Svörutje.
Ja, så bjør vi til vel at du kommer til Osheitjan, NM frasakene mellom Farjar og Svørøyke. Her ble til verre 2-0 til Svørøyke og i seneste parten av fyrre halvleikje. Men jeg hadde det her en rymla grei semi om at det ble til å finnes det at Huggborn og Jafur skal inn og ta det kommer til at strøyast og snakker vi omkring helt til at det er hovedet av sånn at det var lagt som det fire i verre støve, men det er nok ikke nivå om at styrkesmålen i det, han er ganske litt sin større enn han har vært til langt ære dester. Nå skulle han sætter til nå, slipper sekseren, alle vinner jøkkenen og det fikk tjånen og kanskje hadde vi vært sin til harmer hvis det var en tjokken som hadde dribblet hinne, men da ikke fikk frusbark her, men så la oss se noe en affær. Det er Daniel Davidsen som stender i mål tjokken. Og så er det Arke og Mikael Hedlesson som er i myverden. Berger Jakobsson Poulsen, malskytten fra Destino Modekina, han er høyre bakke. Torer Frankson Johansen er vinstra bakke, Lisbjørn Tjokken. Og så Røyna Svenskarne, Sjevis Gåte, men det er fyrt og bedre ved Sogina. Og så er det mitt fire, her er det så Arke Johansen. Og framman fyrir han er det så nummer 8, Olaf Karstensson Hansen og nummer 15, Ingolf Tvörfoss. Ut av vinstra vannkje er det så Jens-Erik Lonell Brun. Og ut av högra vannkje hevda det så Veri Joel til Erta framvis, Högnason Jakobsen. Og fremste med haver er Meinard Frujolvor Jansarsson. Og til Astrasjom og Etleve som spalte i fyrre halvleggen, men i halde med sånn at det er rymlig rymlig klars til å skifte ut her kanskje. Arke Johansen er venner ikke først skal innom. Her er det nummer 16 av svenskeren, og så får fædre bolten her ute i høyre søye. Jesper Karlstrøm, han skårer i det. Det er fyrre maler til svenskeren. Det er sett når vi er Chathamon, som heter Niklas Bergmark. Nu kommer bolten i fire her, og nu kjæren Chathamon Lukas Lima er lukket vi at få fædre nå. Ja, Eli Hense, jeg synes jeg snitt at venner opp her bruker øljen ikke vårene kom nå og kom i gang, og så er det motivasjonskjent ganske i mån til taktisk på, men det var ganske lukket rundt jokkene i sånne plasseringstidsene mot Svørg. Det er tidligere som er stønner mot lukken. Ja, det kan sjåan skiltast imisk ting. Det kan vera at sjåan det til at vennerne med det at ågra spillare ikke avrika såsna som tar skulda. Det kan svira. Det er etter såsna ångte tjåk om vennerne man er sånn frustrera over. Så det kan vera lite ildsinnes gleps. Så det kan vera flere ting. Men det er rett som du sier, saman omtrykkan er at vi i fyrre halde ikke, kan man säga, var det rymlig vel. Svenskar kom ikke til det halste året, sjålt om det er 8-2-0, men ut och framrätta jag fast någon är vi där första punkten, och det här hade vi då illa lojt. Det är svenskarna som har bollen i mikrinch någon här nu. För ska li är du kvitton. Alltså är det kvita bröker där till alla höst till svenskarna i blavon. Lukas nu blev han läser. Daniel Fär tidjan väl här. Skott i rymlen mitt av, men han får så blockera. Ja, han pura laser ur, yeah, ur 12 meter, men nu kommer vi där som i 3 minuter och skjuter honom igen. Ja. Ganska tätt när man får spela ner. Vi har först en droppe Lumen ner. Ja, vi börjar faktiskt inte nöktande väl. Det här kommer och vi lät till rattliga nägg. Ja, först ska lia så i kvitton, trotsjön, kvitton, bråkon och kvitton. Håsson, og så er svenskarne i Golun, Blavon og Golun Håsson etter. Så da, Taurer, det var ikke det største frysparts, jeg sier. Oi, ok, nå helt det, han fanns det at Taurer helt det. Gav meg en liten stor at ta i prikket i bulten til den svenska spilleren, helt ganske tæt av meg. Det var flöda för, men det är vi för att jag tror att jag är utskiftningar. Och det är för så vitt jag tror att man att varje man som har spalt rattliga nägg. Det är Gullak Andreas Jakobsen som skorar i Mali mot Oslande. Och det är Asse Palsson Dam och
Edvard Jokon Christian Krokensi han rich pass så eller neck men för han skatter ut ut i första testen. Inkov för fast chimrot. Nu är strutt väl mine. Lukas som finns ju sin eld upp och så här kapten ingenjör spalt en lot ju mot och så där mot Norman och kommer ner alltså. Och inför han chimrot Kolla Andreas Jakobsen och Sjönner Jyske. Så är det nummer 11, Christian Krog Hense, som får komma av ötlen. Och det är värre fyra Jens Erik Lundbrun. Tja, så är det. Och så är det ta med den som vet han sörst jag kommer vi i Hopen Chakon. Det är Joel Högnason Jakobsen, ur NSU Juxie, som kommer ut. Och så är det Asse Paulsson Damm. Ur Hape som förra kom in och till så att han med honom som inte var vi i hopp nu när började vi men ja, det tog ju nämnt jag hinna för att söka någon till löj som man kan ändra via förstår han likelot om man är uttingen jag syns inte hur sysst löjt det han var ordentligt tidigare av kan man säga. Ja och det som han parstern av spelen som alltid är han har övrig ordentligt väl tid han har ro av i bolten och ser spelet och kan komma bort och tronka vid bolten eller spelen vi är och tydliga spelare hur man eisen bruk för. Einar från Fäderbosten här. Han prövar så att bjöa av. Nu får vi så inkasta bort ur stövande. Det är sådana stöv vi här då har sagt. Nu ska vi tala på bosten. Ja, vänt vid bosten. Man kan bruka ut så jag väntar här och spela bosten. Att då så kan man skifta den iver om. så att jag vill häva bosten. Och det är ju ofta uppgång. Hvis man häver bara en mi alla bara. Som är öjlig ensamhattlar. Uppgången till honom är att häva bossen och boja till att villägare komma fram vid. Röna svenskarna kommer att råka ner. Åh, ta väl spalt och väl runt nästan. Men okej. Men vi tror ju att vi får förändra oss när centimeter någon och när lilla sekunder när vi är en manliga som kan stäcka dem och att släppa fram med att åtköpas till mövlagan. Ja, kan nog ta det så läs. Åh, äntligen och kort som värld. Ja, oj så grammar kan ska spela han fram här. Men en dribbling Chabache och fär vi bollen fram och så en elvring in här om mig jag plussar. Men så skulle vi stinga fingrarna i hörna. Vi ska lika för Nick vi. Row, row, row. Oha, nu är kaffe om Abla Lesser. Du vinner nu ska vi så Orek van Nei, han blev Lesser. Ja, han får en tackling. Ja, men det är helt tydligvis att vi rosa i här som förr nu blev det så Berkos som kommer in. Men vi rosa till glöjande tacklingen nu i efterlöte för att stäcka någon. GT att han vänjer vid Eion, han säger ja men för att lycka stäcka här snarare och här snarare så skulle det inte vara nej att faktiskt ner och glöjande tacklingen. Nej, nej det lukar som det. Men allra sysst löt och gott för spel här av Berk. Kim så hot någon sparkar då. Tar skruva ut fram. Det är vinstra bein här, vi är så längt och vi får råda väck. Så får vi lycka på fädra bollen. Ja. Jo, han kjøter. Kan jo. Ja. Ja. Og så skulle vi rønne gjøre kjøtt her. Rønne gjøre takk han av bolten. Ta i bolten er deier. Ta i det fløyte, fruspark og innkast særlig. Kan man gjøre kjøtt her? Det er mest naturlig til å være spilleren. Eller mest til spilleren til er at man ikke er ansen under hvor fanskånd. 1, 2, 3, det kan være ikke han. Och här var det möjligt att sända bollen köttas där i högre, men vi valde att erboja. Ja, och nu får faktiskt heller slagt trusht av nästa bollen. Det är kyrkall, men nu är vi bara när vägen kommer långt fram av vattlen eller inte trusht av. Vi kan ju fram av vattlen. Ja, ja. Rulligt. Ja, det är så här. Så svensk kan det här. Det ska sägas att här lägger Lutz nummer 3 stå en utlänningar och Norman Jarde tar stå och kan lätt sig mig kring när bojat kommer här igen. Här ser tar lätt att spela runt en tvär för och hålla där. Kan ska välja ett fixt punkt och så färdar rätt där man här tar ner här kvar för. Och tar vi kör för fasen nu för den lägger så kommer men det är ju lockt vi får fädra bollen någon. Olaf. Ja, vad då ansa där. Ja, Christian vi roll det här bort. Gott. Ja, jag kan nu. Jag kan nu här. Åh, alltså nu glöjer det, men vi håller fast i ballen och kanske vi nästan får skift så igen. Ja, han har frysparker. Ja, vi får frysparker. Men
Vi såg ju några glottar här och vi vill göra vi och bjöa och dribblingar vi så Christian här så Tor och av vänstra backen Janne så läs när vi får skapt ivt här långt kräver sen för vänt spel här var bollen. Det är er hoa lite att såg. Svenskarna är färdiga att skifta ut. Så kan han så förut till två järnen Viktor Vindel. Nummer 12 Kofi Asare. Så halt det 600 av dem som mästare för Dennis Kollander Lisebarn. Och där som kom in är då nummer 15 Robin Sundgren. Det är nummer 8 Tim Prisha. Och där är nummer 14 Alexander Nilsson som färd att komma av vattlen. Så är sex utskiftningar fram där och så är det spännande så jag kan hända. Jag hade att första utskiftningen där här var ganska det har sett lite frukt och i kast ganska från några enkelt av spelaren som kanske just har vi där finns ju flott och kon några få meter långt fram av att Lennoy. En fem måste hon. Och sen ska han skifta halde isen väl ut nummer 8 som kommer in och i alla behöver ju öron distance jag går ut. Och sexan som förr är ut, han som spelar attast av Ivan till Taimon och har spalt det. Fynande just det. Men man fyrstan som kommer in till Taimon är över isen och gör en distance spalt väl. Ja, så det är inte så lätt att det är nej. Det är det inte. Som inte har rönt sig för. Nej, det är det inte. Så att attast att gå in i Shalam. Och laff nu. Jacka kan inte få fädra bollen ner. Så är det snill Lukas Lima. Ja, Daniel kommer väl ut efter bollen här. Det är inte först för idag. Han manglar bara att höra den syn här. Och så ser jag att Astrid har stövning. Så är det som mittlenpress och omkrosslägg. Han kan spela bollen i Lara, men så kött Ari färre bollen. Så är det som om att det kommer ett rusta. Vi ser det här. Det är lite ett rusta att han finns där med igen. Så här har vi alltså inte ordentligt antingen dervi eller ävne till att få spalt någon bors i urtöj. Så kan man nog göra att han han spelar i Golun och han är utlänningar, men för det är det bara en spelare. Nu är det då möjligt. Hade var ups, ups. Ja. Jag skulle kanske säga att man först har varit 20 år, du säger. Ah, det var skajva långt att ha, men det är uppstånd ofta farliga stöver hvis en spelare kicksar. Och det hände här. Snurr sig väl om att vara klar. Så är det han. Daniel som gör sig klar han att sparska ut och vi väljer att ta länka sparsken. Så känner jag här att alla spelarna, så jag säger akkurat inte skärm nu, men så är det ganska nytt om att de kommer fra här. Nästan alla spelarna är samlade in genom. Lite en parti av alla någon. Var det så? Förengande som. Och här har vi så balten. Så är det här klart. Wow, wow, innan spelar vi förstått. Wow, wow. Lukas kommer i mittlen. Kimmer Alvin till Batfars och där blå läser och det är Jesper Karlström som skorar i målet, tar första målet som är lugga vid att skora en för trätt. Nu får vi fädra bollen. Och Asse för Jutland här, hälter fast i bollen. Tor, att han ser fram vid och det är lugga vid att här för Ednast. Ja. Smått. Nej, när släpper vi kört den. Trångt. Kan det vara nu? Det är liksom plats att spela runt om mina tjockon. Spaltet tog 20 minuter av en sett med Hallage. Det är 2-0 svårt att bära i mål när jag kommer nu i förra Hallage. Åh, det är nu. Får vi lagt över lite trusta här. Men det lägger allt här fyra som man har här. Christian kommer ner vid. Länka spars här, Taurur. Grammer, yes. Det är akkurat så läst det ska vara. Okej. Okay. Svenskan är... här är väldigt rolig i ballen. Och här annars lyckas vi att få med mitt när, men Trönslinger i ballen då där skulle spela som Rudi Helder. Det är helt vust. Mera vänner vi att Anker Röjner får ballen från Tammon. Och inte bara skulle röjna att vara på plats.
spela till vänster här, Mitchell. Ja. Men det är öjligt att söka, tvärda främst det är svenskarna näst. Nu tar det här skiftet ut till helt öjligt att här är röjna få. Ta bara främst, jag finner också det. Men det är mest väl nästan till att man klarar en och i ångstan. Och här var lika vi är vid. För just och ord, ja. För att ja. Spela ni igen inte. Ja, men det är en mera kvalitet. Alltså här är inte trusht då. Och med att vara bänt framför en vanligt insåg i spark, insåg i älvering. Mera koncentrationer. Ja, men här blir det bra. Skumpa av Richen här. Sen har vi kroppsliga fyrmånen. På Sinter. Sinter har fäntrat bollen nu till första blåsen. Men det blev första fasen i uppspelen. Men... Gretz sitter nu till bollen med alla fyra. Åh, det kommer ut. Ja, gott mål också. Yes. Ja, Tanja. Så ut till vinst tre. Kommer svenskarna till bollen. Ja, tyst det. Kan nog vinna med hans vatter. Klarar vi då för yes. Med inne här. Och här. Olof. Ja. Solis. Olor. Solis. Så ska vi dra in att skifta så i här. Och det kommer inte helt som attla men han klarar det fast i balten. Så tar Olor det här. Nu har jag tänkt kanske nya halvunder till time. Ja. Vi tar lite cyklar när vi må. Ja. Gläst om i spelen. Bra visst. Ja. Och vi släpper fram vi för en att Marskast vanda mig glöts när jag tar mån. Så så kör den fyra. Ska vi kanske prova att just trusta här och lucka prova. Ja, kan nog men det var svenskan som sparkar veck. Mitchell okej. Okay. Vi ska landa på loft. Chimra så det hackar här. Jesper prova att bli av här. Tar rusten till väl fyra första jävla men tapper Fyderstund, och så är Luga Veta för att vara mal och ta ärta. Och det är Edvarden Tja Taimon. Alltid är det Edvarden som skorrar. Isk Jansson. Ja, Taurur tappar den utifrån här. Helt annars han ser ut som om att han fick placera sig så i Snöglunda som han skulle till. Och så kommer Valtin i 4-1 och Ulla vandrar med Jojo. Och här ska Valtin inte vara laser ofta. Vi tar inte här. Så är stövman 3-0 till Sverige. Go Bjarching, du är först i alla vi. Ja, vi måste vara klara på den nästa bussen här och kommer att hjälpa till. Ja, hade väl spalt. Vi har varit sjåvande avbjörningar i tablåa för nekvar en mot en stövån. Och det är inte nämnt att välja fyra tag. En spelare som rännande möte vid nekvar affär. Han släpper sig förboj. Och Ari Arkeständer är pickalutsen. Ska placera över det här inlägget. Kämmer alltid är pickalutsen. Men han kan inte lastas för näka och svin är... Här var han här krossade av Mitchell så får han tonna fram om och så vi tror jag nog. Då spalt i 21 timme. Här är 20 minuter efter sig här NM Kappingen i fyra förska. Och Sergio Lansley som alltså fick en stig. Och man kan säga att det var nog inte det stig där det mesta på bordet. Det hade jag avgjort vi kunde sämjas nog vara mot Ryssland. Det har vi tappat dessutom nu i 4-4 minuter som är 4 minuter i huvudet och efter domarna är lagt 30 minuter. Det har vi tarsat domarna 4 minuter nekv. Men... Jag tror inte att byta stant och att ta vi så finkes det som var mot Kina ute i tredje stund. Ta Kina haft allt spel och givet hinner så det vitt som skorar. Nu är så hotna spark eller så Virgins nu är kanske tydligen mycket att få han rota veck här så att det inte blir värre än illt. Det är faktiskt här var slutet nu är helt okej. Vi har tappat 2-1 mot Ryssland, vi har tappat 2-0 mot Norra och har spelat 1-1 mot Kina och faktiskt blev nummer 3 i bollen och vi har bättre målstöcke än Kina. Men nu är alltså 3-0 till Sverige och vi ska hitta spela lite av så kunde svenskarna gå få och komma alldeles rejält. Och så är vi drivlig sådana siffror som alltid smakar sig inte. Ett lag idé. Det var ganska tjovandligt för nekon år sedan. Jag vet jävna fink och hälsa just lite i bäge. Från alla hans linn och alla vinnier. Men allt är tänt. Oftare. Och vi ser vi kunde vara vi. Nu får jag så tvär man som kom in som helst när jag har spalt rumliga nekv. Och i hälsar kappingen till Gottedal Allsender Upstreme som... för att komma in och träffa resten Sunny Hansen ur NSOI. Och till Rache Johansson, NSOI som kommer ut. Som tar nejne, så är Sunny som kommer in. Och så vet jag inte om det är
Maynard og Gottus kan ni alla be att kvadrat alla. Ja, där var det Maynard Jansson som kommer ut och så för Gottus Olsen fram i alla be och där du så nämnde att han är nog inte alla bär men han har faktiskt kommit okej för att han är väl i alla till halda på bollen. Det kanske det har bruk för. Ja, absolut han är han är stor och starkor och rymmer tryckra bollen och då väl att välja fyra vid ryggen och dela isen så han är överraska av här som plats. God lagt lägger trusta här. Så att det är nu för så mig vän här stäva bollen och ta få spaltan ut så ska vi vara klara här. Gå redan en gång till svenskarna när man har backlinjerna och vi får lagt trusta och ta över hotna spark. David Edvardsson som får attacka dem. Svenskar är här. Karin Eko på Abbas, nu ska skruva ut från nästan. Så det är en högra matcher som täcker i högra suje. Den kommer i. Åh, det har gått mycket. Det ser ut som att en stor myvärn skulle sitta kryddeln under. Det är alltid att han kör till fyra hållar i Gina för att han finns kommit lite nära på honom. Men det är att han såg att vi får lagt här tröst i honom nu. Prova alla från Björn av här, dribblar på. Tvörs, skulle lagt lägga trusta nu i första jättelöv här. Kör en ball till nu till vinstra jätter. Berg går för nian och Aurek var sin tur. Svenskarna flyttar ballen runt. Spelar rymliga samförande av ballen. Det blir få älvringar här man kan se att det här är inte. Man får inte lagt annan glömde av som det rattlar om. Men det här, var det bättre här som för någon. Men så ska man se om det vi med sig att man har ordentligt något att höja bollen så ska man nästan kunna klara det. Men vi tror inte att det är närskast tar man sust då 25 eller 30 meter. Det är så att vi har donaliga rändningar inne i åkara brottsteg. Här är det god timing i mitt han som bär han som ränner och han som spelar. Men om vi kommer så tjena kan det oss ner och i all landslivs fotboll så är det ju till så där. Ja, nu kommer oss fram av vinstra sju här. Kommer en legend hade grattast, ja, tar den här. Det var inte plats för jag skallade längt och så inne, ja, Arnan. Kjolmal. Ja, han skallade en jäjmal. Läste väl av vårt var svenska här, resten. Ja. Det där här var att vi får däcka Tarot igen och få fjädra bollen. Sparkar han väck. Ganska. Man klarar ju sparkarna lite under. Långare upp och lite långare ut sågina. Så checkade lite mer till att göra. Bollen kommer i tor efter så fick man flott sig med långare ner. Men svenskarna spelar väl till. Hade vi kunnat se igen. Nu kommer Tor och så i mitten ner. Så här har vi plossen i min här. Okej, Tor och vädrar fram. Så inne gott i handen för nästa. Här är plossen som har väntat. Ja, motsatt ploss. Ja, och ja, Atlanten var god. Ja. En tvärsvarn är här, trätt, så kanske ska vi komma. Vi har klart gåvast över. Vi har åtta här, så tar vi oss och rönnar det här steg här. Han som heter Tim Frisha. För fädra botten och här är Lukas vid en fyra. Så rönnar han lättkänd under 5 och nu skulle vi till att råda väck. Ja, Hasse. Här som åtta här, han är sonor en förvirrande fotbollsspelare som med landslagsbollen i Aalborg. Ups. Aalborg, och han kallades för... Jag hade alltid varit landslagsspelare i Eisen. Rada Pritja. Ja, Rada Pritja, ja. Han var spelade vid Rosenborg här i Måte. Ja, i Europa Cup. Ja, inte nu senast, men spelade Gunther där. Det är min kärna som har spelat i Måte. Ja, Rosenborg har nyligen spelat i Måte. Ja, han är inte standest. Och så här och där. Ja, men nu är det inte. Jag minns att jag hade faktiskt gjort en samråd med honom. Rätt pris här, ja. Jag skulle ha spelat en spärklig gammalt om man började snacka om. Tappar och annat. Men okej, okay, så också har de alternativ. Ja. Inkast till Färjärin Jäknar i halvan.
Nei, vi godt, jeg finner ikke sette punkten for disse kappingsene vi er noen veldig positiv og ja, det er tydninger mye, og det er eisende en av, kan man si, en av de luttelige oppgavene, ui tog større oppgavene, at gammel noe kan man si, sannløyde for at disse den tappte er ekvelig størst, men 3-0 er 3-0, men det er stadigvæk, kan man si, og sinnen av spilleren eier for 0-0, og man eier at fortsette, halte av frem via trøsta. 3-0 er bedre enn 4. Og så gjør, Og tann hugg på den skallen for skal landslis leikare hava eller lära se. Så det som jag boxar en kvar av turs linje golvet så vill du nöjt att rejsa till uppan. Här kommer vi så fram efter högre så igen. Klarar vi kanske få in kast på processen där jag vet. Ja, to minder mig av. Det Rocky säger det så väl. Ja. It ain't about how hard you can hit, but how hard you can get hit and keep moving forward. Ja. Her er innkast til førska linje nå, ja. Halvende chans svenskar nå. Ja, vi er en kyrka herfra, vi finner maler mot Kina. Ja. Vi er innkast her, og så får han ut, og så sender vi dere menn fram. Nå er vi datter under gode støv her. Lagt trusht da, Sune som atlet seg en fyrir, og så pinker vi tatt med spart, ja. Ja, Berger, nå er du bare ferdig fram i. Tjej og trusht mot å farne her, jeg tror jo noe til svaret, det her har vært vel bedre enn først, skal jeg særlig av i fyrre holdet, ja. Men det er faktisk første hatt med spart, vi har vært dysten, og en av de her favosekvensene her, vi har klart spalt inn i halvende til timen. Ja, vi har hatt en av rundt i fyrre holdet, i 18 minutter her, er i kjede langskodd. Jeg synes vi så inn her, og til enest før vi da har hatt. Kjem det her. Ok, svenskene er store. Så er det snitt til Prisja. Nå slipper han av sted, nå skal vi kanskje komme ned i taklingsene. Prisja har akkurat funnet godskåret her, ikke det? Jo. Vi kan se det snitt til Lukas Lim her. Åh, så smekker han til. Nå. Kalt. Skal vi være klare på han. Ja, ja, vi klarer alle faste balt nå. Hva er det? Det ska man hela jävla ringa där. Nu ligger en efter oss här, Svion. Ja. Se, det har sett några gula. Vi får ett rätt korst. Vi får ett rätt korst. Det är alltså Christian Grog-Hensen som färd till röja korset. Och så ser jag där. Det är Tim som förändrade jöknen. Och det är väl inte givast. Nej. Det är inte något som helst givast. Men det är också ganska att det avgör nog man stäckar. Hon kommer ganska ut så sant. Ja. Han ska förstötla sig fyra bara vid vägen. Det är så det. Jag skulle säga bara fram och undan. Nu är jag eller bort eller åtta. Är jag gjort ett lite frysparken. Men han väljer inte att göra det. Och så blir det rädda störst. Och så blir frysparks för öjliga störst. Han lägger sig ner i en tackling. Marseille-chan förut. Han har skorat mål där. Han heter Jesper Karlström. Och inför han kom nummer 20. Han heter Oskar Utensnas. Så där sista touchen är 11 minuter. Till touchen. Till att trobult vid 11. Ja. Och kanske den här känslan är att vi kunde spela kom fram till några som minner om en målmöjliga eller något liknande till här. Kanske fungerar upp med alla affärer hemma på det här. Ja, han var en fan i väl. Fan är det lite där, ja. Så vet jag inte hur det är omkiva sig. Men inte tog ju, det ska man väl nästan lära. Det är väl inte ovanligt att du spelar vid touchmånen. Men det styr. Ja, nu spelar vi säkert bara 4-5. Vi omkanalar bara. Ja. Det är GD bara. Ganska Sune lyckas som tar mest framrattar i Adam. Ja, ja. Och gott är han kommer så att det är blåst till Christian. Ja, men det var onkrar som nåt när det landar sig. Ja, men det var onkrar grinding guy där, vet du, vi får rätt kost att
att det är säkert rätt att man kommer runt och större trust och så vidare, men det visar sig faktiskt att hvis du ska hitta ett rejält kvad händer i tölun, det går som sägs till att det är några år sedan jag läser så grejerna som säger till att hvis inte det gula, hvis inte det rea korset kommer för en alltså ska nästan fälla arna en tumme i färgen för att det ska suttas en grej i munnen då att det här som blir eller vi har en så stor fyra mån. Det säger kanske för next to nu. Vill jag visst lägga vi över just över här då. Jag har sett att han då rullar läser, men det var näga vi mätte man ta att en salarlig passage att det är till att här som blå touch börjar arbeta här är det. Så där vita där är touch och hinner slaka sin dröja. Och hinner slaka sin dröja att det vita där är 11, ja. Och kanske är det blå förväntningarna till att vet du. Då var för utan det studie Archon här APR att han för vi är någon ta Soringan får rätt kort och han nästan touchar 12 minuter när alltid Soringan skorar två mål och lägger grunden till det tredje målet så ända vi vinner föran 0 då. Tittar det bröt ganska sen fortsätter för kan man vänta. Men okej, okay, jag kan häsen dust någon här stitches månader är så stor så kanske inte ta. Nej, här händer nej vant ta stora alltså. Utan det att vi kan ska få en mål så. Men det är sen får inte att ska man alla läsa där. Jag kan ju komma för det, vi får rätt kort. Kan komma tankar om att jag såg mig nu finns jag rätt kort när det är Andorra och sen tar helt idag fram att rösta. Nu kommer bara väl en fyra här. Ja, det är väl upp. Ja, jag såg mig för gejsna. Nå, jag såg mig så hampelig och fytter och unga mäver. Så nämner vi ända två ärdest. Han får ju gejsna rekord hem mot Norrland. Ja. Passar du inte? Jo. Jo. Jag hoppas han. Jag vet inte, Atle Gregersen, han fick... Ja, ja, men han är nog 24 år. Det var synd att han spalte här mot Tyskland. Ja, nämligen. Jag minns en stövna till att Atle var så over att han var. Det var Thomas Müller. Ja, men han var... Bayern München, han steggade sin dröa och började lycka som till han blev skumpad. Och så tvättade han sig ner. Och han minns att Atle Gregersen säger till åh, hur galet är den där Thomas Müller. Ja, ja, nämligen. Jag hade kallat honom för Lost Enta. Jag hade att det var... Ja. Det var sin film. Men Heger, nu är vi fram vid här brottliga. Ja, spännande. Ja. Så här och så. Skott, ja. Asså, var fädra bollen. Kan så han släppa honom nu? Här alltså, det är öjliga spännande att få fädra bollen när stövet som att det är man rävligt riktigt att spela när jag och kanske bara lätt kan. Vi är först för att man vet att man släpper att vänta sig så. Är det skott på mig alltid väl? Jag hade stått till att stöva på bollen. Det är en tjej minuter efter nu och det är 3-0 till Sverige. Vi vet att tyvärr det finns ett en utrustning. Tvärfna gått till Christian Hansen. Och nog tyvärr vi känner att bägge två var det fullt att dra av i. Vi tar vanliga domare i reklamnationalerna för det. Ja, den förra tacklingen, hon är allvarlig än så grov. Men han sedna här hopplöst att domarna gör något annat och Christian allt för senor i tackling och så ja så må han bära. Ja, är det lite tension som vi ska sitta i det här halvtid. Men vi såg det långt mot Kina där börjar jag här men tar man så ganska gå och se det här med att ser det här till som i andra ting som spelar in med bland annat var ju öliga tröttor och kanske snäga knäsarna spalt och stressa och åkna öliga nägg. Jag råknar med att här mycket först tycker till klockan nu och inser att det här. Ja. Det är nästan fjol och dessutom. Ja. Men vi kan nog kämmer skott här. Men ett av de tingarna som vi kan nå i kjolden och spela någon hitta lutsen när det är det mest du gör här. Det är chip-avleveringarna in attan för värgen och goda rändningar är någon som svear här var mäckna väl och doa väl i hessen dessen. Det är någon som man ser mera och mera tog jag att det ska sägas att det är inte bara ett förest och säger en landslig som däckar så långt att det vi så näkommer. Och Daniel, den kommer nu till hjärtat. Det är så gott mamma spelar Daniel. Ja, ja. Jag måste säga att det är flera för Anton Persson har spelat och är han stinne till Jan Jarvor och fyller väl upp. Det som vi kunde säga att det är inte bara för så säger han liksom spelar på händerna. Alltså, du ser rattliga nekvardister i Premier League här och i Mussolini särskilt att det spelar mot Man City och öron. Att det är simpelthen inte här var bollen. Och tar man finner era möjligheter att komma i köknuppan.
blir en prisja läser. Nu ska han sätta en läggande utfra till Lukas, men det blir inte skott. Ja, det är fotbollen, han bröjter stäsen så är det mest. Jag tror jag ska vara tiki-taka och att hvis du hejer bulten mer än målstödlig så sätter tölnen till hjemme så. Så var sannolikt för att du vann öliga stor. Och med ett annat tog jag man tar en varte vid bulten. Med en skott. Ja, det må man säga. Ja, vi får faktiskt fingrarna då här. Men i det halte jag att det är sånne brott nu. Och jag halte det att det är flera och flera som inte lär ju i att lite trilla bulten runt och ägna en rätt. Men jag helt vill jag sitta fullt av att det gärna för att få fädra bulten. Så kallar vi omställningarna och det är väl ett spel som förr ska ligga. Ska röna mest möjligt att mastra hvis man ska ha mål till och vill ofta tarfa och färna tar man. Det är som färrbalten att man ska kunna sitta och få till att färra. Svenskarna skiftar ut här och det är 2013 och Nujjan som får då ut. David Edvardsson och Alex Larsson. James och Hotna sparkar in i 5-3 Jokon och Batsen är läser men vi får råda veck. Och så skulle vi vara klara nu James och skott från Lichbarnon men det här färs och bara inte för så innan. Det här som kom in tjata med vår nummer Rachan, Sebastian Nanasi. Och fyraren som heter Melvin Balter. Här är så kommer in. Ja, nu är det 2,5 minuter efter att vi ser här NM Kappingsne som är värd här i färgen. Eller vi ser så smått tacka samman om vid vana sjövan det att detta att det sista malet är kommet som gånger åkande mot i kvar fatt när vi kommer i ett i undertal. Ja, men alltid att man kan tacka samman om så alltid att ursliten hävast tab. Jag var osäkrare i trymmandisten och sådana ena järnläggen. Och vi var omedeliga när vi få järnläggen mot Ryssland. Så att urslida lia hevde inte varit så ringt. Och avrigen är särliga mot norra. Till dels mot Ryssland. Här var vi en gåvarlaj. Vi var strust. Mera vi att finna tärje berg här och sälja i mot Kina. Kina tar var vi pura bort och i förra läget har vi inte haft nägg eller fiskar sig inte. Helt friare här i sidan av läget. I morgonvigang att jag var inte skeptisk. Jag väntade faktiskt att utsluten för att vara troplare. Men det hävdar så inte vara. Som alltid. Först ska ligga rymliga välskipa och i varje stöva. Tandparsten mägnar vi rymliga väl. Han är rejsande tand, kan man säga, mera nämme parsten än hin. Att skulle kunna skapa näka framöver så att man kommer till målmöjligare. Här manglar vi näka. Det ska inte vara en ombäring, men jag nämnde en dag och ansätter vi som myndamalen att det inte blev för flatt och bytt. Men det är allt kommer till allt. Så är det så att det är ågare och sägande ranger i Sverige. Här är det en trattcykla. Och här är det en inte helt uttunna i motorcykla men så är det en kyrka. Och då menar vi att han vänjningen, mångt av vänjning. Och han färden matchningen som tar upplever bara vänjning och distan. Sammanbara vi tog som till de svenskarna här. Det är en stor månader. Kvad är så lösningen. Jo, lösningen är mera kvalitetsvändning som man vid ordliga om spelare och mera matching av hesen stöjn. Skulle vi flytta om och ska ni stöjn inte vara den samma armen här. Tvärutskiftningar. Utöverfärner Olaf Karstensson Hansen och nummer Arjan Berkor Jakobsson Paulsen. Och vi kunde lycka tro i att Kittle Råsson var det som kom in och ta hin som kom in vi har Noah Hans ur UIF ut ja högra batche. Ja, till någon gång vi om att flera vänningar och en högre stigen när vi snackar om att Sergio Fyra Fos är här så kallade landslivsvänningarna och
spelar men inte nät att ta har fått här. I ni rätter så håller sig att att det är väl ingen nu det fel och någon men nice nät här va. Om man helt så får spelare och kanske inte så stora så är det tydligen mycket att få samla att de bästa spelarna rullar ofta så att de kan vänja samman. Ja. Mm. Allt det är tills det är nog så stor Bryce Samuel mellan att det tas med nejot. Ja. Och bara när man tar sånt där bästa så ska man alltså lägga det där till rullar tydligen mycket att isne tillbå till utrota folk som vilja näka mer. Alltså ett bredare tillbå till folk som vilja näka mer, vilja blåa gå. Och här skulle vi i större mån begynna också om hur så kunde vi göra det. Det är en givast då i att ankra och ågare unga spelare är och rymliga nek i dyste som är spelare hos Eichan och Einju och så är sina vuxna man av fotboll kan man säga. Men han nekva och gåa vänningen honom. Här är vi helt säkert ett bad samman bor vi. Mosulin. Ja, alla jag ser så att nu kunde få ett mål att rätt helt såvitt så hade det inte varit så galet tror jag att det är ju en undertal men väl jag vet att tacka Hotman Sports just stod EGT här var en Atlan och som skulle spela ett synd bättre även hatta som hände. Men är det synd den tillhängare jag vet har vi så få att Hotman Sports så skjuter man tals en vidare. Men det ser man väl bara in till och fixt vi görs då. Man får mala på det. Vi är förrän i halvt vid senaste minuten när vi ser här NM Kappingsne. För i Osage landsliv i Dronchon som är över spalt här. Torsvötle och Overavötle Gundadali och Archon. Och här till oss den senaste dystern tja förring nu. Finalen vi är satt ny i det. Och först ska Lihra så tapp 2-1 mot Osland i första dystern 2-0 för Norra. Och i den nästa dystern och i Balkan-finalen fick vi så att han flottar 1-1 janlagen mot Kina och i efterlöte som gör det här vi nu spelar om 15 platser och inte om 20 platser. Och det ändrar alltså vi en 3-0 sikre till Sverige. Det här var 2-0 i Hallagen och Kappingen är så Leo 4 föreska farsten och så må man se att här att det är en sista distrum blev kanske att han släkaste och nökron och ötjön för åkara spelare men man måste säga att svenskarna var nu rymliga väl upplagda och det gjordes en rymlig mun i mittlen färger och svörigt här och det enda är så att vi fick ett rätt kort i de sista 20 minuterna som kanske gjorde det här att det här sista presset tjocken och vannen om att få ett mål hattlar senast hon här kom Lucas som angrepp. Ja, eller nu har vi sett här till fyra dyster vid Finchas Steve, kunde jag Finchas Steve, ja, och så har det varit fyra dyster mot er. Ja, skulle ju passera inte tror jag att nu har vi kina eller så grundarna att bitcha så inne Leo men är kanske alltså det är så där fotbollsmanagern i Sverige och Norra men så tar vi det där rymliga grejt för det Norra och Sverige till väl till att vänta. Ja. Det är väl till att vanta. Godkänt eller kan vi gå och kalla det? Ja, men det som är av är det att vi klart att kunna röjna och sätta spårningen. Kvärt, eller kvöj och kvärt och kvosse gärna vid för att det här som månaden kan minka. Jo, det vill alltid vara så här att en tjej som svörjer som över särska sivän jag ägna av fotbollsöjtjönen kommer att ha nek flere spillere. Men hva gjør Osland? Der er jo 300, eller der er jo 300 og noen av 3000. Og der skulle spille finale ved klokken 3. Og der er disse som jeg ser Osland spalt. Der er forbi gauer. Der er forbi gauer. Og Osland skal allanslige veier ved til EM og til HM. Der Mekna öyla väl att få bostad ur sjönen tillfånds. Det här gör vi ägsen, men vi kunde göra något mer. Och bara det att vi är halvdande är och kritisk och sätta spårna till tecken. Det här är halvdige gott tecken. Så skulle vi bara röna finna lösning för hur vi kunde göra sådana här vid halvdande människor som fotbollsjobb.
Du är passas nu när kvar. Är alltså inte någon ingen vi med att flytta kom, men flytta vi då kan shota det en test med någon annan kom. Nej, det gör det. Det gör det. Så vi skulle finna akkurat så där så vi med någon annan lut shota in där. Annars hämtar vi det ju sen. Ja. Alltså det är omedelbart områdande att fotbollsspel och idrotter verar olika alla städer runt om i följon här där blir det. Så det är öjliga områdande att bredden är, men vid skulle och må och torra att huxa och sätta kötel att hitta ett år till som atlas är mera, så kallade elitan. Och så börjar vi sådana här bandet att de får mera. Det är nejot om vi framhållande skulle ja, en månsak framlägga fotbollsspelare. Det är kört att man ger. Men ska jag bara karma för att vi kommer få goda fotbollsspelare. Ja, och vi har sånt så för att vi att tacka för Jocken här ur FSF-varsnån när vi har haft fyra bandlägers frasakner från att man föreskå dysta någon. Det blev alltså till att tre plats i Balchnån efter att ha haft 2-1 för Osland, 2-0 för Norra och så en flottan 1-1 janlägg mot Kina här vid ja, närmast Stjolo stige och i sista sparsnån i dysta någon. Och så tappade vi här 3-0 mot Sverige. Det märker så att vi är nummer 6 av 8 och här är då alltså 6 Norrland och så Gesta Lundne, Kina och Norrur Orland. Eliense, det vill vi märkare till alla hälsar här förra dessnar och vi tackar dig för att du tog till här. Jag heter Trondre Arke och vi får att säga tack för det.